Gamla gift med Rune, det sa bara pang. I en lägenhet som liknar en restaurang flyttade de genast in och köpte möblemang. Rune var en praktisk typ med klar affärstalang. Hade egen korvfabrik med bra avancemang och import av billiga artiklar från Pyongyang. Sysslade dessutom med artistevenemang. Ja, han drog sig fram i livet utan mankemang. Utan mankemang, utan mankemang. Ja, han drar sig fram i livet utan mankemang. Utan mankemang, utan mankemang. Ja, han drar sig fram utan mankemang. Jag ska ha det jag vill. Jag ska få det jag ska. Jag ska ha det jag får. Jag vill ha det jag ska. Utan mankemang, utan mankemang. Ja, jag drar mig fram i livet utan mankemang. Utan mankemang.